Christian Nilsson själv på Nilsson är Paris som anmäler en 12 poäng. Nilsson 2, Robin Sjöstein, Beda och Lantin, 10 poäng. 23, Morgan Hörberg och Göteborg, 9 poäng. 42, Stefan Nordin, Simonsson, 8 poäng. 86, Jan-Erik Nilsson, Rute Metallen, Rinning, 8 poäng. Och så kommer 41, Jonathan Ekman, Tomlida, 7 inkörda poäng. Vi är redo, alla är redo, förarna är redo, då är det på vitt.